Ja, vi gjorde ju det. det här är ju en global fråga. också som kan, alltså, Det kan rädda mängder av liv att inte ge antibiotika. Men... Barnet har ju till exempel halsfluss eller öroninfektion eller någonting. Snälla kan vi förkorta lidandet med ett par dagar genom att ge antibiotika så är det väl värt det. Ja, För det tycker ju föräldrar ofta. Det är det verkligen både vid halsfluss och ont i örat som du säger, ja. men inte vid förkylning och sånt där och haft man har haft feber i två dagar. Så att då, då hjälper det inte eller diffust eh, magont eller någonting. Mm. Då ska man låta bli.